Alnö inleder DM-gruppspelet. Mållös match mot Sund, Nya Sund, som begärde sig ner från 3 till 4. Tränare Patrik Nylund i Alnö, ny sådan även han. Ja, det här var väl inte så vasst? Nej, det var det absolut inte. Det var väl första gången bägge lagen var ute på stor yta, och det märktes ju verkligen. Bollen var lite sockerbit här. Ja, det var elstöta på honom, såg ut som. Nej, det var en slätstruken insats. Någonstans så kanske man måste ha lite förståelse för att det var första gången. Men jag hade ju hoppats och trott på att vi skulle ha ett bättre spel och en bättre kontroll över bollen sett över hela banan. Men jag tror inte vi ska dra så stora växlar av det här, utan vi får se det som första gången och på stor yta och många nya. Får spela på många nya positioner. Vi hade lite avbräck i mittförsvaret, så vi hade ju offensiva spelare som fick in och spela där då, för att det varit bäst för laget just här och nu idag. Så att, ja. Jag tror de skulle fixa ett segermål när de fick en utvisning där i andra halvlek. Ja, det utnyttjade vi inte alls. Det märktes ju inte alls. Att jag tycker andra halvlek är lite bättre än första, men det, sett över de här 2x30 tycker jag att det är ett rättvist resultat. Vi har varsin boll i virket, vi och Sund, så att, jag tycker att det är ett rättvist resultat och en slätstruken fotbollsmatch. Det kan jag väl hålla med om. Men det är ju som sagt, det är inte nu ni ska vara på topp. Nej, och så sen så, det är alltid för- och nackdelar med det här. Vi hade lite folk borta, men då är det andra som får chansen istället, och det är de här försäsongsmatcherna till för också, liksom att vi som nya tränare också liksom får testa och se lite nya spelare på olika positioner, för att under säsongen kommer upp säkert hamna i de här lägen att vi har skadade, sjuka, avstängda spelare, och så kanske man får spela på en ovan position. Så att det är fördelen då i år, det är att Alnö kommer att ha andra lag i femman där bänkspelarna kommer på speltid. Det kommer så bli... har ju inte varit på ett tag i Alnö. Nej, det kommer bli jättebra att vi kommer kunna ha matchmiljö för hela truppen. De som inte spelar i trean och som kanske gör ett kortare inhopp eller sitter kvar på bänken, då finns det en matchmiljö, så det ser vi bara som jättepositivt. Kanske för tidigt att ställa frågan om individuell spelarkritik första matchen. Ja, nej, det är slätstruket rätt igenom. Det är ingen som gör någonting med vilja. Ja, grannas håller ju nollan. Ja, grannas håller ju nollan, och det är väl bra naturligtvis. Men inte rörde bollen så ofta. Nej, det var ingen bra fotbollsmatch från något av lagen. Det syntes att det var ovant, stora ytor. Ja, vi har ju hållit igång i en månad kan man säga, två pass i veckan här då på en tredjedel, och sen har vi en sporthallstid där vi kör lite fotbollskondition och lite fotbollsfys. Så att man ska inte dra så stora växlar av det här. Alla är besvikna naturligtvis, och vi hade ju hoppats och trott att det skulle se lite bättre ut, men det är bara att dra sträck över det här och göra en ny bra träningsvecka och ta nya tag nästa match. Vem var det som hade era ramträff här i andra? Det var ju Khalil det som nickade i ribban på hörna där. Så var det. Så jag hörde sålet. Ja, precis. Ja. Nej, så att det är som det är med det här. Det var första matchen och alla är besvikna här och nu, men vi tar nya tag. Det kan se ut så här från början. Och det vore konstigt annars om man säger så. Första matchen ute på stor plan. Ni har ju bara kört på en tredjedel, ni och som alla andra. Ja. Och det märks i dagens båda matcher. Så var det säkert lite spänt och kanske lite nervöst, och framförallt när man spelar på ovana positioner. Så att det finns en förståelse kring hur det såg ut också, absolut. Så att när vi tar nya tag och ja, det kan bara bli bättre. Så kan man säga. Vi välkomnar Patrik Nylund tillbaka till tränarbänken i Medelpadsfotboll. Det är ju några år sedan du var med sist. Ja, det är kul att vara tillbaka. Och det är... Känna pulsen på ja, vad säger man? Matchpulsen. Ja, nej, det var roligt att få kalla till match och samlas och liksom och prata ihop oss hur vi ville se ut. Sen att det vart någonting helt annat där ute, det finns full förståelse för det. Och många som ville mycket och vi fick inte ut det idag, så att vi tar nya tag. Ja, men det ska bli spännande att se nästa match. Ja. Så, tack Patrik. Tack.